var full med lavendel. Det går inte jättebäst det här idag. Vingårdar. Berg. Och 30 grader och sol. Magiskt. Det är galet fint. Och vinhus. Och vingårdar. Det är ett nytt favoritområde. Fast lite för varmt på sommaren. Ja, det ser helt fantastiskt ut och skördar. Ja. Bara nere på lite vinfestivaler. Ja. Väldigt trevligt ställe. Inte alls en stor tid. Ska vi börja från? Vad sa du? C'est très bon. Ja. Problem. Mais ça va un problème. C'est bon aussi. Det är ju så som mademoiselle. Oui. Och lite fruktigare, lite mera blåbär. Känns det dumt det här ute? Ja. Nous conduisons. Pardon? Nous conduisons. Oui. Comme ça. Merci. Là, c'est le Madame. Scheiße. je vais pas mieux ça. Det är en sån sak. Meter och det fortsätter bara. Och det går ganska brant upp för jag tror inte att jag hade velat ha en 7,5 tonnare här faktiskt. Ja, blir det. Sväng. Oj. Ja, och dit upp ska vi. Nej, vad fan, det tar aldrig slut. Då börjar det hända grejer. Jag vet inte, jag tycker inte om att åka bredvid stupet. Ja, undrar om det sitter fast. Fyttiga grisen. Nej, det kommer ner. Och brant det var här. Uppåt. Men det försvann liksom utsikten för nu kom vi upp på platån. Här var det verkligen sommarregn eller is. Titta vad fint. Det blir ju inte större. Men vad gör man inte för ett svavelbad? Genom med mig kommer gå på det. Oj. Ja, vi åker långt upp i Pyrenéerna. Vi är väl på jag vet inte vad det är, 1700-1800 meters höjd eller någonting. Lisa önskar sig att få bada i en varm källa väldigt länge. På år. Nu vill jag ta reda på en varm källa som ligger långt upp på typsvängen på någon kostig här uppe. Då får vi se hur det är. Kanske inte världens bästa dag på året att bada i en varm källa. Det är 30 grader ute. Och faktiskt väldigt varmt. Åskan så smäller loss här om ett par timmar, men nu är vi här, så nu ska vi bada. Jag hoppas att det är skönt. Elisabeth pratar om att det vill ha ett kallbad istället, men vi får väl se vad det är för någonting. Nu får vi se om vi kan filma lite där inne. Det är väldigt bra. Det är bubbligt. Det är bubbligt. Och varmt. Ja, och varmt. Ja. Var det värt besväret att dig? Ja. Det säger du som inte körde. Ja, men Lisa längtat. Ja. Ja. Det är ju ganska nöjd ut. Är det varmt och skönt? Ja.
Alltså det är ju liksom som bassänger och en massa bubbel, men... Ja, jag vet. Nej, jag vet inte. Alltså, det är så grejen är så bassin att det är världsrekord i bubbel. Ja. Och det är bubblor, fan, det är bra. Ja. Det är jättekul när man inte tycker om bubblor. Ja. Vad händer här? Bubbelstol händer här. Vad sa du? Bubbelstol händer här. Alltså det bubblar här också. Det är svårare att hitta ställen som inte bubblar än som bubblar här. Du snurrar under, tror du? Det var skönt. Jag tror jag ska ha en kvar. Rakt in i bubbelpoolen sen. Vad tyckte vi om den varma källan? Den var inte jättevarm. Nej, det var ganska lagom faktiskt. Värmen var ganska lagom. Alltså, jag undrar om jag har läget något. Det kliar med något. Jag har inte gjort någonting om de har varit lite olika temperaturer i poolerna. Nej, Så det har varit någon som var lite varmare och någon som var lite svagare. Det var ju det. och lite lugnare pooler. Ja, det var... I och med att det var bubbel och jetstrålar och grejer överallt så blir det ju jäkla Men brus. varför är det inte bara att man måste vara 12 plus på allt? Ja, Fast det var ju inte för att det var en massa barn som tjoade och kimmade som det var ja. högt. Ja, det var ju världsrekord i bubblor och strålar och jag vet inte allt vad det var. Men jag vet inte om man upplevde att det var så mycket varma källor direkt. Nej, och svavlet kände man inte heller. Nej. Det Men, ska man kanske vara glad för. men tycker man om bubblor så var det absolut rätt ställe. Det är svårt att få mer. Ja, inte jag. Nej, det var ju det. Ja, ja, då har vi prövat. Ja, nu går vi hem och gör pannkakor. När man får stanna så här, då är det väldigt bra om parkeringsbromsen fungerar. Det här är det brant. 13 kilometer, minst 10%. Och man kan sitta utomhus. Det är fräckt. Det är en vagn som är utan tak. Det är kallt. Åka långt på den motorvägen. Nej, här ska vi vänster. Det fick vi inte. Nej, men nu ska vi se de båda två. Ja, det är lila där nere. Det stått i natt. Vi kom till Sol igår så regnade ganska friskt och campingen hade precis stängt så vi tog en ställplats här i utkanten av byn. Det gick ju bra. Nu vet vi frukost så nu ska vi rulla bort till campingen. På väg till marknad i... Ja, vi får ta det sen vad rätt det kommer till. Terrassier, så hette det dit vi ska. Du känner igen det? Det verkar som att det är något.
Vad är mamman? Då är vi framme på lavendelmarknaden. Detta har mamman pratat om i många år. Och det doftar. Luktar onekligen en hel del. Det är ganska lagom med folk. Inte jättemycket. Gammal skördevagn med full med lavendel. Glass i alla sorter. Och givetvis många olika lavendelsorter. Alla fina damer. Hur smakar din lavendelglass? Var den god? Som vanligt? Av mammans? Ja, vad bra. Inte som den som vi åt. Lavan var bra, men den här citronlavan var väldigt disig. Det var nog en sorbet. Ja, det var inget roligt. Det var Jag bra. var lite förvånad att du tog sorbet. Ja, det hade jag aldrig gjort om någon talat om det. Men jag serverar med den, då Sol kanske vill ha den. Uffa. Jag kan ta en. Titta vilket elände. Sorbet i botten. Uffa. Och luktar gott så. En gammal destilleri. Ja, mina. Maränger. Ja, varför inte? Det är mycket roligare uppe. Hej, hej, hej. Nu går det stort. Hej! Snyggt cyklat, Elise. Det var bra. Nej. Det tror jag inte. God morgon. Byron i ottan. Det är ganska tidigt även om solen är uppe. Idag ser vi upp mot Mont Ventoux. Men från Seoul. Det finns ju 3 stigningar upp till Ventoux. Och Seoul är den enda som jag inte har gjort förut. Nu ska vi passa på att ta den. Nu när lavanden blommar, för det är finaste tiden på året här. Den ska vara lite flackare än de andra, men den är också lite längre. Den ska inte vara så blodig när det är varmt, för den går stor del in i skogen tydligen. Och det är ganska skönt, för det går när Frida var ute och körde och var 38 och då idag ska det bli varmare. Men nu är vi uppe tidigt, så att just nu kan ingen säga att det är för varmt. Det kanske är 12 grader eller någonting. Men nu när solen kommer så om en timme så är det säkert 25 där. Nu har vi vikit av från huvudvägen, den lilla vägen. Som är tydligen leka sig upp på berget på de här lite mindre vägarna. Var Upp. Ja, grisen, jag var det brant. Nej du, nu har allt Google ställt till dig då igen. Den vägen tänker jag inte köra upp till Ventoux. Icke. Fyttiga grisen. Jädra Google-gubben. Aj. Jag börjar inte bäst. Det är inte så att det är för enkelt att cykla upp på Ventoux så att du orkar med några extra stigningar. Hur detta går till resultat. Hoppas inte när hunden är arg. Det såg lite lurig ut. Här kommer dagens första tips. Om Google-gubben säger till att svänga mot Verdolier så gör inte det. Det slutar på en åsnestig som vandrar upp på sidan. Det går inte att cykla där. Men vi prövar skyltarna. Det brukar gå bättre. Det är mer som en arbetsväg för lavendelskördarna. Ja, i och för sig. Det är fint härifrån. Men det börjar bli varmt nu. Det känns som det kom lite fel i och med att vi har kört vilse en timme först. Ja, jag vet inte, det är på gränsen till hus. Ja, det gick inte så bra den här gången heller. Det syns man. Den stigen tänkte han att jag skulle cykla på nu. Det går inte jättebäst det här idag. Vi får se. Jag får trampa tillbaka så får vi se vad som händer. Hej ihop. 1 timme och 20 minuter senare. Jädra Google. Inte riktigt vad som har flugit in, men det där med AI det har sina begränsningar. Det är bättre att göra som förr.
läsa kartan och använda huvudet. Det är räckt och funkat i ganska många år. Kolmometo och det. Jag tackar lite. Nu så. Nu är vi 7 kilometer in på den riktiga klättringen. Vi cruisar fram i 25, helt fantastiskt. Gud vad skönt det var med lite fartvind. Ja, nu kom Kjell Reinhard. Gud vad skönt. Det var inga bananer. Rosenbullar. Funkar bra förra gången. Rosenbulle, hej. Än så länge så går det upp bra, trots att jag körde 1,5 timme före. Så, nu är det bara branta kvar. Hej ho. Så, då har vi fikat lite. Nu är det branta på. När man cyklar från Bedouin så märker ingen jätteskillnad för det är brant hela vägen. Men här var det väldigt flackt genom skogen. Det är först nu som vi börjar få prova att köra på gott. Vi får se. Nu har vi fått en Coca-Cola och lite äppelkaka. Det är inte omöjligt. Här uppe ligger tornet. 3 kilometer kvar. Och nu är det brant. Och varmt. Skam den som ger sig. Lite närmare var det. Ytterligare lite närmare. Nu får den tillbaka från de 2 milen jag gjorde före något upp. Jäklars också. Oj. Då går det inte fort när man springer förbi en. Här mot toppen blir det lite kaos. Och här blir det brant. Tyckte jag grisar. Så ser det ut här uppe. Det är löjligt brant här. Men om man inte gått förut så får man fan inte gå här. Ursäkta, så ska man väl inte gå här. Här uppe var inte bara jag som är så. Så ser det ut här uppe. Här nere ligger Bedouin. Och vi kom där borta från någonstans bor vi. Bakom pinnen liksom. Jösses vad han seglar iväg. Är du Frode? Här hade du likt dig. Snacka om utsikt. Nu är nedfarten kvar. Häng med. Nu är de stora pojkarna. Nu ska de komma dit upp. Nu har vi vikt av Kjell Reinhard. Nu åker vi på en lite flackare delen här ner mot tåg. Men det finns ju fortfarande vyer. 2,5 mil ut för inte så dumt heller. Det är ganska görskoj. Här kommer hjorten. Då kommer en sväng också. Här kommer hon. Upp och grumsa. Aj. Mot igen. Ja. Hej! Det är Vove här. Hej! Ja. Har du med dig tomten? Haha, kom ut äntligen. Det är en bra tur. Ja, på det stora hela. Det blir några mil för mycket. Vi är på väg in till byn nu. Elise hon tycker att det har blivit lite för mycket korv det sista, så att vi ska åka in och se om vi kan hitta något annat att äta. Jag söker Elise Stölle Per Solstorm. Står upp och hoppar och grejer. Och där sitter Solstorm korven. Åk med. Här då tror vi att det finns mat någonstans. Sol visar vägen, hon har bäst näsa. Sol om kanon. Pizza för det bara. Vad fick du till middag ikväll, Elise? Korv. Hej. Pizza och Coca-Cola. Pizza och Coca-Cola. Hur många gånger har du ätit pizza på den här resan? Det är första gången. Nej,
andra gången? Vi åt en gång när vi åt. Fel svar. Det är fjärde gången. Räkna med den i Sverige som 5:e. Fjärde gången jag är ute. Tack. Men imorgon då blir det korv. Måste vi tillbaka till husmanskost igen. Det blir bra. Ganska mysigt här i parken. Picknicka med lite pizza. Ser Ventå i bakgrunden. Toppen precis. Folk går omkring här och spelar boll. Sitter på uteserveringen och dricker rosé. En sån här park skulle vi ha med Thun hemma också. Det hade inte gjort bort sig. Det hade varit något.